All right. Berättelsen om den lilla hårdrockartjejen och marsvinet. Det var en gång en musikaffär utanför stan. Det var en liten hårdrockartjej. Bodde tillsammans med sin hårdrockspappa. På andra sidan stan på en stor säng så bodde en gammal hårdrockskärring. Så var det blivit så gammal att dra rätt stel i nacken och tappat alla sina headbangingsfärdigheter. Så lilla hårdrockartjejen fick uppdrag att gå dit med gitarrsträng för att stötta upp allting. Lilla hårdrockartjejen till bussen. På bussen. Där. Och fix på. På bussen. Jag var ett marsvin. Men som drömde om mer än att vara busschaufför. Nämligen att vara rockstjärna. Så de fick syn på en lilla hårdrockartjejen med sitt gitarrfordral som det säkert fanns strängar i allting. Så började jag fundera över hur skulle komma åt strängarna. Hur skulle komma åt gitarrfordralet. Och kanske jag hörde hört talas om den här gamla tanten som kunde headbanga fräckast i hela staden. Kanske kunde komma åt henne och sno hennes headbangingsfärdigheter. Så han körde lilla hårdrockaren till Norra Grängesbergsgatan. Och sa, det finns en jättebra gitarraffär där. Kolla, de har bra strängar som är bättre att stöta upp nacken med. Och så knuffar han ut. Lilla hårdrockaren kände här på Norra Grängesbergsgatan. Och framför sig så stod en sån stor blinkande skylt. Han stod, gitarr, billigast. Marsvinet smög undan i en vrå och fortsatte med sitt hjälp och sitt headbangade.
Då var Lilla Hårdrockaren färdig med sina stränginköp. Hoppade på bussen och åkte hela vägen bort till staden sen. Och när hon kom in där såg hon mormor liggandes på golvet till synes livlös och så hörde hon bakom sig. Marsvinet som smög upp tog tag i dragkedjan med sin gitarrfordral och stack in sina korta marsvinsarmar. Plockade ut gitarrsträngarna, bet upp fodralet, tog upp strängarna och började binda ihop Lilla Hårdrockartjejen. Så var det en IT-support-mamma på väg in på staden sen för att fixa till den datoriserade ljusriggen. När hon kom in och fick syn på det som hände så tog hon genast upp sin iPad, klickade bort alla uppdateringsmeddelanden, tog upp Skånetrafiken-appen, klickade, så gjorde hon en beställning till staden sen. Hon hackade in på Skånetrafikens nät, du fattar vem som heter. Då ringde det i Marsvinets ficka. Hallå, är mitt uppe i något? Nej, men jag hinner inte. En buss till. Nej, jag kan inte. Om jag får spark. Jag får inte spark. Jag kan inte. Marsvinet ställde upp på sin arbetsgivars förfrågan. Gick ut på att starta bussen precis när han vände sig om. Så tog IT-supportmannen fram en nätverkskabel, knöt den till ett lasso. Och med marsvinet fångade honom. Tänkte att det här marsvinet kan jag använda till lite senare. Kanske kan jag ha det som en avbitare på extra kärva kablar eller någonting. Hon tog tag i gitarrsträngen som omgärdade den lilla hårdrockartjejen. Tog upp. Fling! Lilla hårdrockartjejen snurrade så kraftigt att hennes gitarr flög ut ur gitarrfodralet. Vände högt där uppe. Och landade i hennes famn. Så stämmer du upp din sång och här måste ni hjälpa oss. Alla sina dagar. Snipp, snapp, snut, det var er fantastiska.